Titta där! Kom! Vi lurar dem! En hel tomtearmé! Och Thor, vad tänker de göra med oss? Ingenting! Inga troll ska kunna hålla mig inspärrad, det säger jag! Och Thor, akta dig! Lisa, snart är du också fri. Där var den! Vad är det för snörre? Och där! Mamma, jag menar ni en hel tomtearmé. Jaså du! Skiljer du inte på en svamp och en tomte?